Hallå, hallå, YouTube. Saker ser inte riktigt likadant ut som förra gången. Det beror på att jag klantade till lite grann med spaningar och sånt där. Oj, det var inte riktigt meningen. Nu är jag här igen i alla fall och är någorlunda liknande som det var förr i alla fall. Ska vi se. Nej! Jag vill gärna veta vad det är uppe, men... Jag vill gärna veta vad det är uppe, sa jag. Tack. Aha. Borde jag ha förstått. Oj. Aha, okej. Okay. Aha, det är den här nivån, ja, okej. Okay. I get it. Aj. Aha, okej, okay. Det är så... Nu förstår jag varför han har lagt till, eller det kanske inte alls har med saken igen. Ah, det gick ju jävligt smidigt sådär. Tackar. Trösta mig eller vi belönar mig själv med en pulspoäng. Mumsigt tyvärr. Kan jag göra själv om jag får tillbaka att tugga en av min godisheter? Nivå 4. Hej, nivå 4. Wow. Ska se vad som finns i blocket, jag behöver en svamp. Det är en konstig färg, jag har ett extra liv eller? Såklart. Oj, jag låper tur. Jävlar. Jaha. Jag ska in ner här visst. Aj. Kan ni liksom tugga åt annat hållet? Tack. Och upp med era tuggheter. Nej. Upp! Här uppe är jag. Nej, inte där nere. Här uppe är jag. Här uppe är jag. Nej. Kom igen då, snälla. Snälla rörsätta. Okej, kan du inte stanna? Vi behöver dig, vi pökar dig i säng. Åh, herregud, varför kom jag in på den låten? Och alla jävla skitlåtar som har gjorts. Jag vill gärna komma förbi det istället, tack. Inte hoppa upp för rökt här nu då. Tugg. Nej. Nu, nej. Nu! Nej. Nej. Nu! Wow. Ska jag hoppa här eller? Det gick inte bra. Så bloopers, något så inåt bomben. Som jag brukar kalla för maneter, som är bläckfiskar uppenbarligen. Som ni har sagt till mig så klyftigt små gånger. Nej! Nej, men där rörde jag väl inte eld och eld. Nej. Nej, vad gör jag? Men, vad var det där för skit då? Jo, det ska jag säga också. Men, jag skulle säga att... jag är dum i huvudet. Jo, det blir inget andra klipp idag. Jag hinner inte med det. Vad fan var den där? Aj. Jag har lite bråttom, men jag har lite brist på tid idag helt enkelt. Men... Aj. Okej, så jag får nog göra så då. Det blir nog en... Wow, hjälp! Enda klippet idag med. Hoppas det är okej. Men, varför gör jag sådär hela tiden? Jag kommer stå här hela dagen om jag ska hålla på sådär. Så, öppna upp. Och sen så... Så, ja. Men varför studsar jag inte som jag vill? Tack. Det här är det är 3 stycken. Det var inte så svårt som jag trodde. Stjärna. Yay. Punch på din tröst. Mycket morsigt. Nu får jag mig smacka i öra på er här. Tack så mycket. Tack så mycket. Nej, inte terrortorsk. Nej, vänta, vi kör så här. Det är terrortorskarnas förlovade värld. Hallå, terrortorskar! Men, hallå. Rätt okej, va? Nej, inte alls tydligen.
Fan vad det suger ner med det vattenfallet då, för att jag kommer med som pop eller? Det där är okej som sagt. Men vad fan? Så sparar vi där. Sådär, sweet. Nej! Ja, det är den här nivån ju. Vänta, är det inte solnivån? Den arga solen, är inte den som är... Oj, dubbel vi... What? Okej, okay, vad är det där i? Okej. Okay. Det ser ut som det skulle vara någonting. Först trodde jag var en microgrumma block, men det var det inte heller. Här då. Nej, då skiter jag där. Men, det var segt här var då. Åh! Oh. Nej, jag kanske inte kan komma över faktiskt. Men jag måste göra så. Men... Nej, såklart inte någonting där heller. Men det var ju en block så att jag kunde komma förbi någon annan sätt än att förstöra den. Nej... Hur fan ska jag lösa det här då? Jaha, kanske kan smacka till honom sådär. Det känns helt plötsligt mycket mer möjligt här. Sådär ja. Jaha, jag har dött med tid också. Vad fan? Jag kommer inte upp! Men... Jag blir galen! Jag kommer inte upp! Men, jag blir galen! Jag får inte i fingrarna! Varför kommer jag inte upp för? Vad är det här? Jag kommer inte upp! Dumma, dumma spel. Kan jag använda mig av en sån där fisk då? Men vad fan är det här? Vad är det här för skit? Jag kommer inte upp! Jag blir galen! Måste jag vara stor eller? Jag kommer ju upp mycket högre upp som stor känns det som. Det var ju rätt höjd ju, tyckte jag. Nu trycker jag som en galning på knappen här. Men vad fan! Jag har så ont i handleden nu så det finns inte. För jag kan inte trycka snabbare än så här jag gör nu. Jag försöker liksom hålla in knappen ibland så att jag får... Åh, vad nära jag var där! Jag måste alltså... Jag får inte vara för nära och jag får inte vara... För långt ifrån heller. Åh, men herregud! Molly! Schysst att du liksom precis när jag... Åh, jag har så ont i handleden sen det... Jag blir knäpp. Det här kan inte vara så intressant att kolla på. Ska jag sjunga en sång? Jag har jättebråttom. Jag måste skynda mig upp i den här sjunk... Andersande som vill döda mig. Jag klarar dig, hurra! Nu är jag så jätteglad, tralla. La la la, nu får jag fortsätta sjunga. Det gör jag inte alls nu. Men, nej! Skynda. Okej, den var faktiskt lite roligt gjort. Oj. Går med tid, jag har lite tid kvar allt. Skott! Jag är så glad, jag är så glad att jag kom ut. Nu får jag trösta mig med en punchballen till va? Ja, då bara, tack så mycket. Svampig svar nu ska. Jag ska bara ta med mat i morgon här. Jag har säkert inte någon sån överleva med. Yay! Det var en bra brödning, måste jag säga. Vi ser bra som väntar först innan jag... Wow. Oj. Jag vet vilken nivå det är i alla fall. Oj. Ska vi...
gå in med någonting som förbättrar möjligheten lite. Oj! Eld. Sådär, vad ska ni nu göra? Det har varit nära ögat också. Ha! Okej, jag förstår. Jag vill kolla om det finns någon. Kom du hit? Nej! Jag vill ha ett löv, jag vill flyga bort hit och kolla vad som finns. Det börjar nivån här, om ni minns originalspelets version. Går det inte att flyga om det var för det? Jo, det gör det visst. För jag som sög för mycket. Oj, shit!